Zombie apocalypse. Boom! What's up? Tjena! Hej! Läget! Annas! Bananas! Stampe! Stampe V2! Stampe Company in the house! Hej! Hoppas det är bra med er. I dagens video ska vi testa energidrickan. Och vi ska testa en från Faxekundi. Deras booster-serie. Detta är Pink Dragon Zero. Köpt i Drager i köpt i Danmark. Det är 32 milligram, så det är Red Bull, så samma som Red Bull. Men det är inte så mycket mer. Så en gullig rosa burk. Smak av drakfrukt då. Pink Dragon Zero. Smak av drakfrukt. Det har jag faktiskt inte sett innan jag köpte den. Nu så är det okej, drakfrukt. Det var väl inte så länge sedan det släpptes något med drakfrukt här i Sverige. Eller har det? Mm, det gjorde det. Men den är rosa. Och den luktar lite så hubba bubba, tuggummi. Den här färgen kan jag säga att den ser giftig ut, rent ut sagt. Den ser giftig ut. Jag gillar inte röda barn. Ja, du vet vad det är när de ska dofta. Hela näsan ska vara i. Så den har lite den här sunkiga fun light doften. Det kan givetvis inte bara påverka smaken. Men det testar vi. Ska vi. Jag tänker mer att den här är nu mer lik drakfrukt. För när jag har sett filmer och sen när de äter drakfrukt så påminner om detta om den. Vilken är den andra som inte så länge sedan gjorde drakfrukt i Sverige? Vad är Celsius Nocco? Det är den som gjorde den. Jag får mig den var helt okej. Celsius var den som gjorde den. Men den här var mer... Pink Dragon alltså, smak av drakfrukt. Den var inte så fun lighty som jag var orolig för. Men jag är ganska söt. Ganska söt faktiskt. Och inte alls den här bizarra röda fruktersmaken som brukar framträda. I energidrickan. Som om någon anledning. Det är precis som röda frukter inte bär sig med att göra dem. Till zero. För så är det ju i saft och sånt också. Så de här alltså röda bärsafterna. Som är zero. Ta en flabb till innan vi uttalar oss. Om ett finalresultat. Så det är väldigt speciellt. Det är väl det som blir lite märkligt. Ibland känns det som att energidrycksföretagen man försöker liksom, fast det är klart, man måste ju konkurrera också. Då måste man kanske försöka hitta andra områden. Så är det lite med chipsen också. Alltså att chipsen idag är ibland nästan lite bizarra smaker. Man är så besatt i att hitta liksom nya smakområden. Men de brukar generellt sett aldrig bli goda. Så det här funkade. Det är inte världens godaste. Den är inte direkt så heller. Håret står inte på mina armar. Den får en standard 3 av 5. Bam, bam, bam. Standard. Kina puffar, svart kruts. 3 av 5. Som någon annan har sagt. Toast. Fast han sa alltid
4. Benjamin. ni som inte vet. Look it up. Ja. Kommer jag köpa den igen? Nej. Kommer jag kunna köpa den igen? Kanske man är i Danmark. Jag tror inte detta är någonting som Faxikundi kommer att exportera. Men jag har testat rätt mycket nu. Trevliga energidrycker från Danmark. Och det är ändå positivt överraskande. Och jag har ju liksom inte hittat dem på USA-sidorna av de här. Alltså inte att det är från USA, utan de brukar ju ha mer de här importdrycker. Men fast tusen. Sorry. Det är dejligt. Dejligt. Men det är sagt. Den funkar att dricka. Men inte mer. Men den är inte heller så därför för den en trä. Som trötthet kommer över mig. Men det är sagt. Jag hoppas videon var okej. Ibland känns det så här. Men jag tycker det är roligt att dokumentera det. Det är mer det. Det är roligt att dokumentera det. Jag gör egentligen det för min skull. Men det är kul. Jag tänker att i framtiden, för jag tror aldrig att YouTube kommer försvinna som media, så kan liksom mina barnbarn. Vad gjorde farfar då? Jo, sitta och testa så är det skit. Alltså så. Nu vet jag inte hur de kommer prata. Det är möjligt att mina barn pratar franska också. Marsianska. Så, med det sagt, tummen upp videon, skriv en kommentar så mina barnbarn kan läsa kommentaren och prenumerera och sprid kärlek och oj, sorry, och bara ta hand om det. Så ska vi se om vi kan stänga av, va? Så har vi, hej.